Oskar Sjöstedt, ni har precis presenterat en 5 miljarders satsning i Sverigedemokraternas vårmotion här med stort fokus på industrigarantin. Vad innebär den egentligen i era förslag? Det är en övergripande policy som löper lite som en röd tråd genom hela dokumentet, som jag kunde säga. Och den innebär konkret att varje eventuell fördyrning för industrin ska motsvaras av en lättnad i något annat led i den industriella produktionen. Så att vi kan, så att säga, gardera oss för att åtminstone inte försämra industrins konkurrenskraft. Det låter ju egentligen som att man bara flyttar på pengarna från ett ställe till ett annat. Hur löser det egentligen några problem, att bara flytta på pengarna? Det där är ju en minimiambition, så att säga. Att vi vill åtminstone, om vi inte får gehör för de skarpa, konkreta förslag som vi presenterar i det här budgetdokumentet, då kommer vi ändå driva linjen att vi inte, åtminstone inte ska försämra industrins konkurrenskraft. Så det är så att säga en minimiambitionsnivå, skulle man kunna säga, som vi hoppas att vi kan få med oss resten av partierna här i kammaren. Varför väljer ni att ha det här fokuset i vår motion? Vi ser att det är viktigt. Industrin sysselsätter direkt och indirekt 1 miljon människor i Sverige. Industrin förklarar, eller står för en förkrossande stor majoritet av vår export. Vår export i sin tur förklarar ungefär halva vår ekonomi. Och de här två sakerna tillsammans då, förädlingsvärdet genom export och den sysselsättning, det är ju egentligen grunden för att upprätthålla hela välfärden, som jag ser det. Och vidare där på industrispåret så vill ni bland annat slopa fastighetsskatten för industrienheter, och storsatsningarna eller mångmiljonsatsningarna fortsätter där. 150 miljoner till forskning på kärnkraft, 300 miljoner kronor bland annat för att höja studiebidrag till prioriterade utbildningar. Mm. Vilka skulle de här prioriterade utbildningarna vara då? Som vi ser idag så är det ju till industrin, och det är egentligen ingenjörer i teknisk kompetens och ingenjörer i alla led. Alltså det är inte bara civilingenjörer vi pratar om, utan den stora bristen uppstår egentligen redan bland gymnasieingenjörer. Och det är egentligen samstämmiga uppgifter från de rapporter som vi har tagit del av. Det här kommer att vara ett problem både på kort, medellång och framförallt på lång sikt. Alltså ända fram till 2035 pratar vi om. Så då behöver vi stärka vår konkurrenskraft genom då, i det här fallet, tillgodose kompetensförsörjningen. Återigen, då, det är ju stora satsningar som ni pratar om här, och ni började hela presentationen av vår motion med att kritisera regeringens skattehöjningar. Den stora frågan är ju, hur ska ni finansiera alla de här förslagen? Vi presenterar en slutgiltig finansiering i höstbudgeten. Det här är en vårbudget som vi lägger. Men jag nämnde två exempel. Dels så har ju Socialdemokraterna anslagit väldigt kraftiga pengar till Arbetsförmedlingen som ska gå till den så kallade trainee-jobben, det vill säga subventionerade låtsasjobb, som jag väljer att kalla det. Det är något som vi säger skarpt nej till. Där får vi in väldigt mycket pengar. Sen ser vi också att bara kostnadsökning, alltså bara justeringen på områden 8 och 13, det som är migration och integration, den är på 20 miljarder kronor bara jämfört med senaste höstbudgeten. Så alltså bara på några månader så har områdena för migration och integration ökat med 20 miljarder kronor. Det är såklart också en utveckling som vi säger skarpt nej till. Och det du säger där, det är ju att ni utgår ifrån att en del av finansieringen kommer från en vision om minskat flyktingmottagande. Hur är det realistiskt sett till dagens flyktingpolitik och internationella konflikter som faktiskt råder? Det är fullt realistiskt. Det är inte så att Sverige ligger geografiskt till för att vara lämpligt som så starkt, eller så extremt egentligen, mottagarland. Sverige är ju mest extremt i hela EU. Och att det inte skulle vara möjligt att få ner de volymerna till nordisk nivå, det vill säga vad som gäller i Danmark eller Norge eller Finland, det håller jag som helt osannolikt. Det är klart att det är möjligt att göra så. Det handlar ju bara om en politisk vilja, så att säga. Men att dra paralleller emellan Sverige och andra länders flyktingmottagande står ju egentligen inte i proportion till hur många som är på flykt. Ja, men frågan var ju om det är möjligt eller rimligt att göra, och då menar jag på att det är fullt rimligt och möjligt att föra en politik som sker då bland annat i Finland eller Norge eller Danmark. Det finns ingenting som förklarar varför Sverige skulle vara det här extrema undantaget i då hela Europa. Så det är fullt möjligt att göra, ja. Men på vilket sätt kommer industrifokuset till hjälp egentligen när det gäller integration och immigrationspolitiken? Ja, alltså industrijobb, vet enligt forskningen att vanliga industrijobb, ett industrijobb skapar ungefär ett halvt nytt jobb även inom tjänstesektorn.
I tjänstsektorn så finns det ju både hög- och lågkvalificerade jobb också, men en del av de här jobben är lågkvalificerade. Och det innebär att det är personer som står lite längre ifrån arbetsmarknaden som kommer att komma i fråga för de jobben. Och där har vi, inte på ett individplan såklart, men på ett generellt plan så ser vi då två grupper främst. Och det är unga och det är utrikesfödda som har en lite svagare arbetslivsanknytning idag. Och det är de två grupperna som kommer premieras om vi får då fler jobb på det här sättet. Men uppstår det eller fortsätter det inte då problemet med segregation, att man fortfarande får in en typ av socioekonomiska personer i en och samma yrkeskategorier? Ja, men det är rimligen bättre att ha ett jobb än att inte ha ett jobb.